Nu sitter vi i en Valtra G125 aktiv som är ihopbyggd med en Kessla 124 HD som vi ska ta en liten rundtur och testa och klämma och känna på. Så att vi börjar med att köra och känna av lite hur det känns att vara ute i skogen och köra runt, så kör vi lite krankörning senare. Med Valtra G125 aktiv möjliggör ju att vi kan köra vagnen på LS-hydraulik. Och vad det innebär är ju att man kan ju då öka hydraulkapaciteten från traktorn och slippa välja att behöva ha pump och tank på sin vagn. Så det innebär ju att man bara har tre slangar mellan traktorn och vagnen. Och det gör ju att man enkelt kan koppla av och på vagnen så att man kan använda traktorn till mycket andra arbetsmoment i sin verksamhet. En Valtra G125 är ju en 120 hästars kompakt traktor med lite lyxigare utrustningsnivå än A-serien, men lite enklare än N-serien. Där vi har möjlighet att få sin frammaxifjädring och hyttfjädring så att man får sin goda komfort på vägen och i skogen. Får vi inte glömma. Vi har ett samma armstöd som vi har i N-serien på aktiv och high-tech. Så att man har sin växelspak i högarmstödet tillsammans med en trevlig elektrisk lastarjoystick. Många gånger vill man ju köra lite balhantering och lite grus och sånt där. Vi har ju då kombinerat en joystickmontering tillsammans med Kessla och Valtra här. Så att vi har valt att sätta joysticken för krankörning på insidan utav armstödet och gjort en kompakt låda så att man får plats med låret emellan. Man pratar mycket ergonomi nu för tiden. Det ska ju vara skönt och man ska må bra i kroppen efter sin arbetsdag. Kessla 124 HD är Kesslas 12-tons vagn. En väldigt trevlig vagn där vi har ett stort kranutbud att välja bland annat. Man kan ju då välja både Kessla 200-serier i kranar och få A-stödben. Sen kan man ju då även som just denna vagnen är utrustad med och välja en kran ifrån 300-serien. Vi har ju valt en 314T på denna med en 870 räckvidd och lavettstödben. En väldigt trevlig finess på Kessla-vagnarna när man väljer lavettstödben. Det är att det är två olika hastigheter på stödbenet så att när man kör det upp istället för att det ska smälla så den sista centimetrarna då begränsas flödet i cylindern och gör att du får en mycket mjukare gång i stödbenet till sitt ändläge. Och vi har ju en trevlig och följsam ramstyrning och drift. De har ju lite olika nivåer på framförallt drivning på vagnar. Väljer man den enklare driften, Robson-driften med rullar som går ner mellan däcken, är det med en enkel knapp att slå av och på åt vilken riktning man vill åka. Sen har de ju då möjlighet att välja till navdrift. Och det är både två och fyra däck samt Kessla Pro Traction som möjliggör synkroniserad drift med traktorn. Så att man slipper det här med olika hastigheter utan det sköter vagnen och anpassar driften efter traktorns hastighet. Vi har ju också lite däckval man kan göra. Det finns några olika varianter. Vi har vinsch, en trevlig fjärrstyrd vinsch på vagnen där man kan gå ut och vinscha. Vi har även en Kessla Pro G26-grip. Där är ju Kessla stora med sina gripsortiment där man har många
utrustningsalternativ till både Gripen och antal olika modeller utav Gripa. Finns ju några unika som man väl inte säger, men roliga utrustningsalternativ där man kan sätta dit en lite mer riskratta för att köra smårispinnar. Man har även en utrustning där man kan sätta dit och göra Gripen till en balgrip om man är intresserad av att köra och hantera balar med sin kran. Min personliga åsikt angående detta ekipaget är att det är en väldigt trevligt ekipage som lämpar sig till dig som söker ett skogsvagn och traktor i mellansegmentet. Man har ju väldigt trevliga möjligheter att välja olika utrustningar. Ett bra exempel är ju styrsystem. Där vill man oftast då väljer EOC mini-joystickar så att man sitter trevligt i hytten och manövrerar sin vagn. Helt klart kan du köra heltid med detta, men jag skulle personligen säga att till dig som är ute och kör i skogen på vinterhalvåret som vill ha en liten lite smidigare vagn men ändå få med sig väldigt stora volymer ut ur skogen. Det är ju en jätteskillnad att gå ifrån en 9-tonare, 10-ton till en 12-a. Och det är även ett jättesteg att gå till de större vagnarna. Kessler jobbar ju med Parker. Så att just i detta ekipaget har vi ju ett styrsystem som heter Parker Icahn. Där vi kan jobba med både individuella och mycket förarinställningar. Det är ju ett... generellt sagt säga ett EOC-system med två trevliga mini-joystickar som man manövrerar sin kran med. Och sen nu när vi kör på traktorns LS-hydraulik så blir det ju en väldigt följsam vagn.